Google klättrar efter försteg mot OpenAI och Nvidia. Vi får rapport från Alibaba och kapitalmarknadsdagar från Alimak bland flera andra. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, lite konsument- och fondsparare blir det också i slutet av den här sändningen. Det är nämligen löningstisdag den 25 november. Jag sitter här med Elin Wiker. Allra först Elin, glada börser på Wall Street igår och i Asien under natten. Ja, det är spännande hur fort narrativ kan skifta och hur känslohumöret på börsen är. Och att det är väldigt deppigt och sen så blir det väldigt glatt och det är aldrig någonstans mittemellan. Vi har faktiskt en bild som Deutsche Bank tagit fram som visar just hur det ser ut när pressen skriver mycket om techbubbla i de gråa fälten, vilket brukar gå hand i hand eller tidigare har gått hand i hand med börsnedgångar. Här om året hade vi en rejäl studs återigen i fjol och kanske även denna gång. Det verkar i alla fall så här långt. Intressant att det blir en självuppfyllande profetia på något sätt. Vi lär oss av mönstret. Ja, jag tycker det är väldigt spännande. Det är som att när man tittar på Fear and Greed och man vet om alltid att när Fear and Greed då indexet befinner sig på Extreme Fear, då vet man att det är köpdags. Och mer ofta än inte så står ju börsen högre senare. Så det känns som att, eller jag funderar mycket på om vi har nu kortare sättningar, att vi aldrig får något ordentligt för att det ständigt flödar in pengar och det finns ständigt någon som trycker på köpknappen. Man undrar när det tar slut. Vi pratade förra veckan mycket om att fondförvaltarnas kassor var nere på väldigt låga nivåer. Det kanske är en sån sak och att hushållen då inte har pengar. Nu får vi lön idag så att det kanske är ett köptryck idag. Lön fick också den som investerat i Alphabet. Google-ägaren var upp 6,3% efter ett positivt mottagande av Gemini 3, deras AI-modell. Varför är det här viktigt och vad är en TPU? Ja, en TPU lärde mig jag är idag, eller det man behöver veta om TPU är att Google använder sig av en egen hårdvara, det som då kallas för TPU, och att man då inte behöver köpa de här GPU-erna som då är det som Nvidia säljer, det här grafikkorten. Det är väl för den som inte har alla tekniska koll och färdigheter på det här så är väl det man behöver veta. Och det är väl spännande att veta vem som kommer vinna det här AI-racet. Jag tycker det känns just nu som att vi inte har någon aning. Rykten säger också att Meta vill köpa de här TPU-erna från Google. Det skulle kunna vara ett hot för Nvidia. Det är väl därför vi ser dem ner idag. Och titta på den här kursgrafen. Här ser vi Googles raketformade utveckling. Kan tyckas likt vilken håsad superaktie i USA som helst. Men här har jag jämfört just Google med Nvidia, det vill säga att Nvidia hade försteget tidigare i somras, juni, juli, augusti. Sedan dess verkar det som att stafettpinnen har skiftat och just nu går Google mycket starkare än Nvidia. Intressant tycker jag. Jag tycker också det är väldigt spännande. Vi har ingen aning om vem som kommer vinna det här så det känns som att vi byter lite fot där varje vecka. Warren Buffett har, om inte bytt fot så har han i alla fall köpt aktier i Google. Precis, nu vet vi inte om det är han eller någon av hans andra, men Berkshire Hathaway var ju och investerade stort i det här bolaget om det var för 1 eller 2 veckor sedan och aktien har ju dessutom gått på det faktumet. Jag kan nämna att jag pratade med Inge Heidon sen i eftermiddag som ska lära oss ännu mer då om TPU-erna och om hur oroliga vi ska vara för det här. Kan vi nämna, när vi pratar om amerikanska storbolag så kommer Apple att göra sig av med folk i säljstyrkan. Kanske beror det på AI. Amazon ska också investera 15 miljarder dollar i datacenter. Men jag vill nämna Federal Reserve och spekulationer på amerikansk styrränta som drivande i börsglädjen. Också Mary Daly, Fed-chef i San Francisco, pratade också om en räntesänkning vid decembermötet, vilket har höjt sannolikheten ganska rejält för att det blir lättnad. Nu är det 82% sannolikhet. Vi satt här förra veckan och pratade om 30% sannolikhet. Så att det vänder lika fort där tycker jag. Några svenska bolagsnyheter. Skanska får en byggorder i USA som handlar just om datacenter. Ligger rätt i tiden 2,5 miljoner kronor i ordervärde. Problemet är att det är lite väl upphåsat, som att hela världen drivs av datacenterutbyggnaden och så kommer det inte att bli. Så sa Alfa Lavals vd Tom Eriksson till EFN igår i samband med det bolagets kapitalmarknadsdag. Är inte det lite det vi prisar in just? Jo. Känns det som just nu att alla bolagen handlar på det och att vi även rör oss längre och längre ut på riskskalan och AI-skalan av hur det här ska drivas.
Några bolagsrapporter väntas. Lundberg bland annat rapporterar idag tillsammans med lilla Getis Therapeutics som rapporterar fortsatta förluster nu på morgonen. Alibaba, huvudnummer bland rapportskörden idag. Senare idag rapporterar på amerikansk tid. Steg redan igår på beskedet om att en ny AI-chatbot laddas ner 10 miljoner gånger under sin första vecka. Autodesk, Dell, HP och 9 andra USA-rapportörer. Men jag vill nämna en lång rad kapitalmarknadsdagar. Vi får nästan ta paus där. Ursäkta, Alimak vill jag återkomma till. Börsen, klockan har slagit 9. Det är dags att titta in morgonens handel så kan vi se hur de här kapitalmarknadsdagarna belönas. Dagens vinnare är dock Storytel, 5,5% på min bevakningslista. Plockas upp till köp av allt fler, känns det som. Det är väl senast nu DNB Carnegie som ser ganska stor uppsida i det här caset. Jag kommer ihåg förra veckan när Spotify kom med besked att man lanserar ljudböcker då, som vi väntat på. Man var ner ganska kraftigt, men sen så kom Storytel själva med beskedet om att de har gjort ett partnerskap med Spotify. Så det blir spännande att se hur Storytel navigerar här framåt. Vi noterar, Volvo stiger också 1,4%, också en rekommendation från SEB om jag inte missminner mig bakom den uppgången. Lilla Alligator Bioscience pratade vi om för några år sedan här i Börslunch. Nu handlas den aktien ner ganska kännbart på besked om, eller villkor kring en emission. Evolution också ner 2,5%, Elin. Det är Jefferies som nästan då halverar sin riktkurs och man pekar på de här domstolsförhandlingarna med Playtech i USA, att det är väldigt mycket osäkert där och att man tycker det ska reflekteras i kursen. Men som satte Saab som handlas kring nollan, noterar också att Hemnet backar 4,4% i den tidiga handeln. På vårt börspiano som jag tycker om att visa upp noterar vi Evolution i botten bland de allra största bolagen. Om man skulle göra den här pianoformationen på hela året, Elin, då skulle väl också Evo vara en av årets få förlorare bland storbolagen. Ja, Evo är en av förlorarna precis som Nibe, SCA, Atlas Copco och Alfa Laval. Så bolag på A och E kan vi konstatera ligger där i botten. Och på A-temat ska vi fortsätta med Alimak som är antytt. Ett av de ganska många bolag som håller kapitalmarknadsdag idag. Stora Enso, Tietoevry presenterade nya mål redan igår inför sina kappdagar idag. Tietoevry sklotar bland annat Evry i efternamnet i sitt bolagsnamn. Det välkomnar enkelhet. Ja. Alimak har lite nya mål som kom nu på morgonen. Precis, man höjer tillväxtmålet till 8-12% och man höjer även det justerade lönsamhetsmålet. Så det ser positivt ut. Det här är en aktie som har gått väldigt starkt senaste tiden. Så att, till viss del säkert inprisat också. Därför den inte rör sig så mycket idag. Om man tittar på kursgrafen ser vi dock att Alimak handlats ner lite. Det var en dålig rapport kan vi nämna. Den har ju handlats ner sedan juli, men det har småbolagen rent generellt gjort. Jag börjar fundera på om det handlar om räntan eller vad det är. Vi har inte sett samma sak i USA. Men sen så kom ju de med en sämre rapport och handlades ner på det även här i närtid. Här ser vi dippen. Sen i augusti-september hade vi en liten höjd. Om vi kan få upp den här kursgrafen ser vi Alimak. Jag blev förvirrad för det ser ut som att det står alligator, men det är rätt kursgraf. Det skulle också kunna vara Aligo. Ja. Flera kappdagar. Stora Enso som sagt presenterat sina mål redan. Peab har kapitalmarknadsdag liksom finska Fortum. Därifrån har vi också fått nya mål. Även ABM AMRO, tidigare väldigt aktiv på den svenska marknaden, har kappdag och i den utfästelsen fanns en del bekymmersamma nyheter. Det ska kapa 5 200 anställda fram till 2028, en fjärdedel. Precis, det är ju nästan 25% och det verkar bero till viss del då på att man implementerar AI och teknik. Ibland så välkomnar vi teknikskiften och effektiviseringar, men det är alltid sorgligt när folk blir av med jobbet. Man undrar ju hur den långsiktiga trenden och vad alla som nu inte får jobb eller blir av med jobb och blir ersatta av AI ska göra istället och hur det här kommer påverka samhället under längre perioder. Vi ska avsluta med konsumtionen. Det finns en koppling förstås hur det påverkar konsumtion och ekonomi i längre perspektiv. I det korta perspektivet har vi Black Friday som stormar närmare. Vi har bombats med reabudskap en tid. Peter Hedlund slog fast i den här studien igår att det är rea på aktier nu också. Någon filosofisk reflektion där kring konsumtion?
Att jag funderar mycket på om den nya generationen kommer konsumera på ett annat sätt än tidigare. Att det är väldigt mycket second hand. Har det blivit en trend som är här för att stanna eller för att lämna? Och hur påverkar det några av de börsbolagen vi har idag som jobbar med konsumtion? Jag funderar också på bilsektorn. Nu kommer ju det bra positiva siffror från Europa med nybilsregistreringarna idag. Men vad händer och hur kommer vi konsumera i framtiden och hur kommer bolagen påverkas och anpassa sig efter det? Det funderar jag mycket på. Kan vårt fondsparande vara en faktor? Det får bli en avslutande faktor i vårt konsumentresonemang. Det vet jag inte, men fondsparandet ser väldigt bra ut. Vi är på toppnivåer. Det var vi senast i Q4 2024 om jag inte missminner mig. Så att, det är ju kul. Detta från färsk statistik nu på morgonen. Allra sist, vi fick också en e-barometer ifrån Postnord apropå handel. Där sticker möbler och heminredning ut. Jag tycker vi såg det i BHGs rapport för någon månad sedan. Och det verkar fortsätta den här trenden. Starkt 22% upp. Fortsatt tecken i alla fall på konsumentoptimism. Vi håller tummarna för att det håller i sig. Vi håller också tummarna för att just du tittar på just oss igen 11.45. Då är vi tillbaka i Börslunch. Tack för den här stunden.